Hej på er, kära vänner. Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, idag så är det bara 13 veckor kvar till 1 december. Så 13 veckor kvar till 1 december. Så, för det är ju 1 september idag. Ja, om 13 veckor då är det 1 december. Ja, och då börjar jag årets julkalender också. Ja, så det är så 13 veckor är det kvar. Ha det bra, kära vänner. Hej då!